Alors, idag så kör vi GTA och Jones och nej, det Kan går du inte. Rör mig, testa och kör, det ringa? går inte. Kör inte på vägen. Gabbe, Gabbe. Titta, ja, där. Nej, men vad gör pojk? Ja, det är bra att du hoppar av. Men! Det här är vi när vi gör uppdrag. Men skit i det, bara kör. Ja, just det, du kan köra genom floden. Det var inget, Gabbe. Kör, kör, köra bil. Skit i det, bara kör! Jag är glad att jag har bulletproof. Ja. Kom då, rimla sopa. Jag kommer klippa er tung. Gör det, human. Men skit i det nu, sluta stunta. Ja, det här kommer ju gå åt skogen. Jag hoppar på fel ställe. Vad gör? Gabbe, ibland börjar ju man ju undra. Det var en bil som körde över mig. Åh, herregud. Jag drar. Jag fixar någonting. Jag är fortfarande efterlyst. Jag är inne. Skit i det. Kör. Jag måste bara... Så här. Spanar du där uppe? Jag spanar här inne. Jag är fortfarande efterlyst allting. Jag måste spana. Stanna bil. Nej! Oh. Jag håller helikopterna vid mig. Men snälla, så jag hatar det. Varför tog du inte min bil? Nej, jag bara undrar. Nej, min är bra. Jag är polis. Jag var smart. Jag har dratt en pimp my ride. Jag kommer ju råda. Kör! Hej, nej, jag dödar mig själv snart. Shit. Wow! Vad gör jag? Där skulle jag svänga. Ej, vi kan ju dra lite daily objekt. Det har vi typ aldrig gjort. Inventory. Body armor. Så, varför drog du inte body armor? Ja. Jag har inte sett. Men är du... Alltså, kan han sluta förfölja mig? Hej då. Jag rekommenderar inte motorcykel när man kör uppdrag och är efterlyst. Det var därför jag tog... Åh, nej, vem tog mina däck? Har du inte bulletproof? Men det här är ju för tjuven. Polisbil. Ja. Köra bil. Ja, men du, där går gränsen. Nu slutar vi. Och jag är väl lite snälla här. Ja. Yes, jag fick också 18 000. Jag kommer samla till en T20 eller någonting sånt. Nej, jag kommer samla till en för 600 000. Mina sirener har ju dampat. Ja, det gör vi. Jag ska bara be om kopsarna. Nej, vet du vad jag gör? Let's be cops. Jag kan inte döda mig själv. Lås. De fick äran. Ja. Det här är pro. Det är redan igång. Det är fortfarande. Men... Så jag kan inte starta. I'm Johnny on the spot. Jag hook you up. Oj. Det var en bil som bara... Are you high or something? Man får betala för assistenten.
Den är väldigt dyr faktiskt. Vad har hon? 3000 spänn per dag. Åh, herregud. Det är det jag betalar alltså, per dag. Nej. Alltså svenska kronor. Aha. 3000 svenska kronor. Ja, hon jobbar 24/7 så. Ja, jo. Alltså då är det jättedyrt. Eller det kanske det, jag har ingen aning. Man borde typ betala den i månaden. Nej. Då kanske man inte har några pengar att gå samlat. Men då får man minus eller någonting, jag vet inte. Jag typ... Nej, men jag tror inte man kan... på min haka som sitter man i inte har den. Några den pengar alls under ett dygn. Då får man inte använda mekanik om man inte betalar för mig. Ja. Så nu ska vi testa om vi kan börja där. Ja, jag kommer med min lite halvsundra igli. Nej, vi tar och avslutar här. 3 minuter till nästa jobb. Ja. Tack för att ni har tittat. Ha det bra. Gilla. Vänta. Vi tar och gör så här att ni får inte ta och... Oj, nej, fel. Ni får inte glömma att tumma upp och så syns vi i nästa video. Hej då! Hej då!